Vi har varit familjehem i 30 år. Jag tror att jag bestämde mig väldigt tidigt för att jag ville ha ett familjehem när jag blev stor. Att ta hand om barn och ungdomar. Det finns många barn och ungdomar som behöver komma till en familj där det inte är så struligt som de kanske har, eller vad det nu är. Man får så mycket tillbaka av alla människor man träffar. Det är aldrig haft något tvivel. Man är väl som en vanlig familj, bara att den är utökad. Det går det bra, då behöver man inte så mycket stöd. Men om det strular på något sätt så får man ju mer stöd. Ja, man har ju en familjehemssekreterare som man har kontakt med ett par gånger om året. Och som kommer hälsa på, så man kan diskutera problem med. Och man kan ju ringa också om det är något speciellt, om man är tveksam. Sen har ju barnet också en socialsekreterare. Så att jag tycker att man får ganska bra stöd. Man behöver inte vara perfekt eller speciell eller någonting, utan man ska vara lite öppen. Det är fullt tillräckligt med att man är en tillräckligt bra förälder. Och det har jag tänkt på många gånger.